God morgon! Klockan är 4. Vi ska till flygplatsen och checka in. Sen tillbaka hit, ät frukost, packa väskan och sen drar vi. Tänkte för en vecka med hon är på tå. Någon pinna till lite. Kyla. Ja, av kylan, ja. Ja, vi hade redan checkat in. Good job, good job. Det ser ut som en kille på riktigt. Kolla värsta high-tech grejen. Vad tog du? Precis gått igenom passkontrollen, men Becka kom inte igenom, så nu har hon inte något. Där är hon! Nu sitter vi på tåg i en timme tid, nej 5 minuter. Vi ska till tunnelbanan, försöka hitta till vårt hotell. Var är tunnelbanan? Checkat in och nu ska, eller vi har fixat oss lite, och nu ska vi till Oxford Street shoppa lite. Är du taggad, Becky? Jag vill öppna det fönstret, men det går inte med. Ska jag stänga fönstret? Nej, men det går inte heller. Det går inte. Jag tror det som sönder. Går det inte? Okej. Så vi kan inte sova med öppet fönster. Nej. Vad ska vi göra? Det är inte så kul ifall vi råkar paja fönstret när vi ska dra ner den. Ja, den ska man inte dra i alla fall. Den här? Ja. Den sitter ju fast så här. Smart! Fast det gick inte hela vägen. Nej, där tar det stopp. Nej, vet du vad vi gör? Vi gör så här. Så lägger vi en filt där. Fan, det kommer bli iskallt ändå. Jag är inte så täckande. Jaja, jag får gå och se till det värsta fall. Nu drar vi till Oxford Street. Woho! Tacka, Becky! Woho!
Just det, kolla vad vi var kvar. Kolla vad vi fick så här. Dun, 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 dun. Det är så jävligt, för vi skulle boka det hemma, men då var det fullt. Så såg vi den här där nere. Kolla med dem, och då fanns det plats imorgon. Toppen! Vi är på Primark nu, och så kollar vi inte att gått igenom undervåningen. Båda vagnarna är helt fulla. Så jävla bra jobbat. Alltså jag har precis spenderat 3 jävla timmar i Primark. Hoppat galet. Nu ska jag röka lite, sen blir jag fixat. Har du gått? Up, up, up in a painted cup. I will pour my love from a cloud above. So bright I can see the lights taking you up and above the blue sky. Tastes good to be drinking all of the honey sweet brew of ours. Up, up in a painted cup, right in the sky like a firefly. Like a firefly. I believe to believe is to feel the fire. Ja, jag hade inte missat min vän Finne. Där och där. Jättefina. Vi ligger på hotellet nu. Helt döda. Vad gör du för något? Jag kör ut byxorna. Ja, vi bidrar upp och sitter för dig själv. Oj, sitter på den näsan. Vad är det här? Jo, jag vet inte se vad jag heter, Max. Vad är det? Det är brödbiten från min pizza som jag kastar ner i min påse. Vilken är bästa köp, Becky? Bästa köp? Vilken är det bästa köp? Köpt en massa saker. Mitt bästa köp? Jag vet inte, jag tänkte kolla nu. Jag bara, vad är det här för tos? Kolla, hon ska få lillebror. Klämma. Klämma. Mitt bästa köp. Vill ni ha en haul på detta? Så fixar jag det. Tryck att tummen upp i så fall. Men mitt bästa köp. Fan vad svårt. Det är inte så med något av mina köp. Va? Det ser inte nej med något av mina köp. Det var som möjligt. Lite så känns det. Kolla här! Åh! Bättre! Jag älskar det! Den är lika stor som min hand, liksom. Alltså vet ni, jag sa att jag skulle köpa såna här, som jag blev helt kär i. Men min jävla färg fanns inte. Jag har varit skitledsen. Var de vida i? Nej. Jag tror det skulle vara sådär vida. Fan, det enda jag kan se, det är pappas tröja, mammas tröja och Tommys tröja. Jag alltid ser. Den här kanske. Jag gillade den. Nej. Vad fan är det i huvudet eller? Den här är skittung, nu stänger jag av er. Vad gör du, Becky? Jag försöker få upp fönstret, så jag kan få ner fönstret. Ja, som ni såg, vi fick inte igen vårt fönster, så nu... Nu försöker hon igen. Ja. Nej, men jag tror det är nummer... Alltså, fönster nummer 2 blir det. Som jag tror ska ner. Tänk när jag skulle ramla. Men då hade jag sagt, hej Becky! Varför ropar du med den där? Du sa, tänk om jag hade ramlat. Då sa jag, ja då hade jag ropat, hej Becky. Varför tar du stopp därför? Det gick inte så bra. Hej. Klockan är... Jag använder, jag kan inte logga in. Nej, jag loggar ut. Jag har stängt av mitt wifi.
Det brukar det. Du vet inte att han var inne. Nej, jag stängde av den helt och hållet. Klockan är typ... Vad är klockan? 9? 10? 10. Och vi tänkte bara sova. Imorgon ska vi till Harry Potter-studion. Och sen ska vi till Big Ben. London Eye. Vi ska ut och föra. Alltså den här finnen, Vicky. Jag kan inte gå runt så här. Men hur? Jag är inte ens inne. Nej, men jag tänkte i alla fall avsluta vloggen. Nu! Så hörs vi imorgon igen. Tack så jättemycket för att ni kollade. Glöm inte att trycka like, kommentera, prenumerera. Så hörs vi imorgon igen. Bye bye! Vinkar du där bak? Kolla, hon vinkar! Bye bye! Nej, bye bye! Var hon gratis tror jag? Nej.